Jesus kom tillbaka, så kom han illegalt. På Björsundsbron blev mottagandet svalt. De tyckte att han kunde ha valt något annat land, men uppehållstillståndet blev klart efterhand. Han anlände till Stockholm central med pendeltåg. Någon fåle och sninna var inte någon som såg. En fyraårs pojke och en tant skrek hurra. En herre muttrade ut med svartskallarna. Lärjungarna var spridda i olika stift. Jesus ville hälsa på, men han fick ingen lift. Lika gott var det, det blev mycket mindre snack. Så han fick kvarta över i en utbränd barack. Maria Magdalena, hon hade blivit skick och gift sig med en Bernadotte och öppnat en butik. En dag mötte hon Jesus utanför sin lokal, men hon tittade bara lystet på hans foträtta sandal. Han gjorde något försök att predika, men det sprack. Han stod i gallerian, ingen hörde ett smack. De stod med lurar på de få som blev kvar. Tyckte att han var okul och ett konstigt exemplar. Judas låg i tiden som en stor finanstalang. För silverpengarna hade han köpt en restaurang. Och där fick Jesus diskjobb på sedvanligt sätt. Judas sa, vi låter väl nåd gå för rätt. Pontius Pilatus hade ingen kommentar. Han hade blivit statsminister, precis som väntat var. Provinsen kan vara romersk eller transnationell. Tvättar man bara händerna så ordnar det sig väl. Något år sedan, om Jesus är det tyst. Han snackar mest med barnen, de tycker han är schysst. Han flyter in i mängden, så du slipper vara rädd. Som Hjalmar Gullberg säger, går han omkring förklädd.